När jag sår mitt frö i trädgården så sår jag också en framtid. Det ger mig frid och det ger mig lugn. Det ger mig en chans att tänka på allt det andra än det tråkigheter som händer ute i världen just nu. Jag tycker att grunden i den kristna tron fortsatt ska få vara Gud, Jesus och den heliga anden. Jag heter Jeanette Hellgren och jag kandiderar till kyrkovalet. Den 19 september röstar vi för en traditionsenlig framtid för Svenska kyrkan. En kyrka för Sverige.